Husbonden må vi prisa sen, Thessaliens monark. När han står upp, vi har med hjälp, är han på helgad mark. För den som bland hans drängar bor och äter deras mat, är solens herre, månens bror och stjärnas kamrat. Vad faller över träden för silverglans i pipans bröllopskväven och djurens dans? Vad är det för ett rike han kommer från, han som ej är vår like, men blott ett lån? Erinrar han sig fången i äng och vik, en värld som är förgången, en glömd musik? Erinrar han sig lyra jungfrukör, ett liv av helig yra som aldrig